Tjena allihopa, Linkrise här. Du har uppdragit mer plankurser från min Lisebergspark. Så här ser det ut just nu. Som det ser på tiden så har jag fixat klart hela extraktionen. Och sen så har jag påbörjat området här. Och ni som har kommenterat när besökarna kommer på, jag tänker släppa in dem sen senare. När dels har jag fixat till det här och sen fixat in Flumride också, hur den ska gå. Och sen så jag får till själva berget först, bergprofilen och med alla attraktioner som är på där. Så det är min planen. Och sen ska jag också ha det här huset. Och få till de andra attraktionerna. Den här faktiskt blir bra. Och Flumra går rakt över här sen bort, men tar vi och försöker. Fixa lite mer berg. Inte fixa in så det här blir jämnt. Tänkte jag så vevvinden och den där karusellen får blåst. Jag tror de har flyttat upp på berget. Nu börjar det likna något, nu är det fine, nu är det jämnt. Nästan till. Ja, inte här men. Det är som att sänka. Eventuellt måste också. Så ska höja den här också. Flumra kommer ändå gå här rakt upp här sen så svänger den av. Så. Så. Tycker jag faktiskt det liknar något. Himla snyggt.
Så. Kolla bara så det blir rätt vinkel på berget. Och att det ser jämnt ut. Gäller att vara noga med det man gör. Så det ser helt okej, så det ser bra ut. Eller bra ut, men... Så. Så vi nöjer oss där. Det här blir spännande. Inte det, vi tar entré där. Nu kommer ju Helix väldigt nära, där går ju inte. Får vi göra så här? Så. Ska vi bygga en kön till Lisebergsbanan? Ja, det är inte helt exakt. Men det blir nästan bra ändå. Så kommer ju... Då går ni igenom så här. Typ här någonstans. Typ där någonstans. Så. Det är bara det här grovt.
Nu får inte den gå över på andra sidan. Så man ska gå invändigt. Så ska jag bygga runt här. Nu tänkte jag bygga in huset. Se building. Ska vi se. Behöver inte alla såna. Då ska vara de här gröna. Som vi ska ändra färg på till... Den där tror jag. Det blir bra. Tror det blir bra. Ja, jag får lite på Elixen. Ja, det får jag göra. Nej, gick inte.
Så. Ja, men så då. Så. Fortsätt med byggnaden. Tog den. Blev det bättre? Då ska vi se, då ska vi ha den. Då fortsätter man med den betongen, det var snygga. Bara som lite golv. Så. Så där någonting. Nu tänkte vi ska ha den där. Problem. Hamnade den fel. Men den är i sig fix i alla fall. Så. Allt jämnt.
Så. Så. I hvert fall liknende måte. Ja, det ser inte så här ut inne, men ja, nu förstår grejen. Bara lite som dekoration. Men det ska vi inte ha. Så kanske lite lampor. Så. Är lite snyggare. Eller bättre. Så. Här har vi. Nu ska vi köra tak. Se vad jag ska välja. Vi tar... Var det lite rätt tror jag. Det blir bäst.
Så ja. Bara mittendelen. Men så, då ska jag försöka... fixa lite fönster. Då ska vi se, jag tog... Vi tar de här. Så. Så ja. Så. Nu kommer jag att dra den bort med nästan. Du.
Så. Så. Så det er noen ting. Vi kör en roll till där. Så. Så.
scenery. Nej, den ska vi inte ha. Vi ser inte vatten skulle ha. Nej, inte en jäkla jättestråle. Inte bubblor. Vad sånt där någonting? Så tänkte jag lägga lite stenar runt. Gå lite buskar. Ja, men så där. Blir ju bättre och bättre. Någonting sådär.
Bara försöka få se så det ser lite naturligt ut. Så. Börjar man få till det där i alla fall. Och så där. Det kan behöva bli snyggt alltså. Tänkte vi skulle fixa en till attraktion här uppe. Vi ska ha den där. Någonstans här tänkte jag. Var typ mitt i. Där. Sen så ska vi ha även den. Typ där. Typ här någonstans. Ja, här kör vi. Där borta från början. Sätter den här. Där kan det vara. Sen ska vi virva in den. Typ här. Så nu förstår ni tanken här, så tänkte jag se om flummorna går runt här och längre i sina backar och kran. Sen behöver parken ta form tycker jag. Så nu tänkte jag ta en tur i Helix för att se. Nu kör vi. Nu ska bygga huset här med. Man pressar loopen. Den går lite snabbt och ryckigt, det gör den, det gör den.
Men den är fortfarande bra. Annars så är jag nöjd faktiskt. Det skulle ha varit ju nästan i skurren. Annars var det bra, annars var det rakt där ju. Det spelar bra ju. Man skulle kunna fixa det där så det blir lite bättre. Jag skulle kunna fixa så de här går lite långsammare. Chansa på det där. Och sen så... borde hastighetsresultaten bli lite mjukare. Hur såg han klar därifrån och sen pressa loopen och sen så den och sen så började den ta sig hit. Det var till mjukare. Jag blev ju mjukare. Det måste bli mjukare. Ja, det ser nu grönt. Nu är det bra ju. Så. Och jag har fixat in den. Men nu ser ni tanken när jag fixat in den så. Tror till nästa avsnitt så ska vi fixa. Den här gången ska vi fixa in en flumrad också så den går över här och sen så ska vi fixa med berget. Där får vi fixa om bergbanan också. Sen så... Nu är det meningen här sen att vi fixar in kaninlandet här. Då ska jag bygga in det. Så meningen är att få det. Och sen de andra sektionerna längst bort där. Så har jag de koordinaterna för att kunna bygga in. Fixa jukeboxen och eventuellt påbörja Valkyrie i nästa område. För det tror jag kommer utgå ifrån. För att få in resten. Eventuellt också försöka fixa in spelhuset och mekanika längre bort till Per. Så matchar upp det med sen så finns slänggungan någonstans. Här tror jag den kommer nya plattor kommer bli här. Så okej, vi kommer hamna någonstans här. Och gå runt. Sen tillbaka. Och sen så är det meningen att mekaniker också kommer ska stå typ här. Kommer spela ut så kommer okej, jag går runt här och sen så tillbaka. Och sen får vi in Baldur och Colorado också.
Så det var tanken med det. Och sen ska vi försöka bygga in huvudentré. Och sen försöka fixa in lite mer detaljer. Runt om i parken kommer bli mer avsnitt längre fram. Så det är så att jag säger tack och hej.